Ja, du har stängt in odjuren. Ja, det var det jag vaknade till i morse. Det var mysigt. Ja, men jag kan berätta mer om det sen. Den här månaden, november, så skulle jag vilja uppmärksamma några saker särskilt. Och det är att det är CRPS-månaden. Min diagnos heter ju CRPS och jag hade tänkt prata lite grann om det, men jag ska inte göra det, utan det enda som jag ber dig om, du som tittar, om du är bara lite intresserad, att du googlar den här diagnosen. Så ja, det är ju en ovanlig diagnos och vi är några som lever med det här, och det behövs att folk, precis som med alla andra svåra sjukdomar, att det får lite uppmärksamhet och att det tas upp i forskningen och ja, så att människor på sikt kan få hjälp. Men häromdagen så hittade jag ett konto på YouTube och jag blev alldeles drabbad av det här kontot. Så jag känner att jag ska prata om det istället. Jag blev... kontot heter Northern Heart. Och det är en tjej som är 41 år. Hon heter Maria som driver det här kontot. Hon bor här i Sverige. Hon har ett fantastiskt konto. Det är helt makalöst foto. Och hon älskar Sverige och hon älskar att dela med sig till... Hon pratar på engelska, så hon delar med sig liksom av sitt vackra Sverige till andra. Men det visar sig att hon också är sjuk. Hon är svårt sjuk. Hon är multisjuk. Hon drabbades av en stroke då hon var väldigt ung, och därefter så har hon råkat ut för en massa olika tragiska både sjukdomar och händelser. Bland annat så har hon värk, hon har nervsmärtor bland annat. Men hon har också diabetes typ 1. Och det uppmärksammar man också nu i november, diabetesmånaden. Och det står mig väldigt nära om hjärtat. Min pappa hade diabetes typ 1. Och det är en väldigt svår autoimmun sjukdom. Och man vet inte riktigt vad det är som gör att man utvecklar den här sjukdomen. Den är ju helt annorlunda mot för diabetes typ 2. Det kan utlösas av vissa ärftliga faktorer, tror man. Man ser ett väldigt litet samband där. Men trots allt så tar man upp det i forskningen. Att det är några procents chans att det kan vara ärftligt. Och att det kan utlösas av infektioner till exempel i kroppen. Vilket hände min pappa. Min pappa lever ju inte längre idag. Kolla in den här tjejen Maria. Hon fokuserar verkligen på att leva och ta tillvara på all tid som bara ges. För det är väldigt tydligt att hon har ju en insikt om att hon är sjuk. Det finns ingen tid att spilla liksom på att gnälla och sånt där. Utan hon är verkligen positiv i sitt hjärta. Och
Ja, du märker att jag har lite svårt att hitta alla orden, för jag blev verkligen drabbad av det här kontot. Northern Heart. Jag kan länka hennes konto här nere i beskrivningen. Och jag länkar även lite info om CRPS. 2 väldigt svåra sjukdomar, diabetes 1 och CRPS. Ja, men i alla fall i morse så vaknade jag. Vi hade en sorts hantverkare här hemma, kan vi säga. Och ja, det var en av manligt kön, och han dundrade in här och då börjar hundarna att skälla. Jag visste ju att vederbörande skulle komma, så att jag stängde in dem i ett rum. Så ja, jaha, du har stängt in, vad var han sa nu, odågorna. Ja, nu har jag till och med tappat det för att det kändes så oviktigt. Det här är liksom bara en lite roligt sidospår för att, ja. Men också med lite allvar, för, ja. Jag tycker ju att man får ju faktiskt som vuxen se till att tänka sig för vad man säger. Helt seriöst, om du åker i ditt yrkesutövande dessutom, men ändå när som helst som privatperson eller när som helst om du åker till en annan persons hem, börjar du då att förolämpa människorna i det huset? Gör man det i någons annans hem eller i sitt eget hem, om man får gäster till exempel, förolämpar man andra personer? Det är ganska ointelligent, skulle jag vilja säga. Inte bara ganska, utan väldigt. Ja, och så sen, han är inte otrevlig, han är bara väldigt oanandes. Och efter en stund så säger han att gud, jag är så förkyld och jag borde egentligen ha stannat hemma, men ja. Det är ju så att ingen vill bli förkyld. Men om man har en kronisk sjukdom, vilket han i och för sig inte kunde veta, då blir det extremt jobbigt. Minsta lilla förkylning eller vad det nu än kan vara blir så extremt jobbigt. Och det tar lång tid också att repa sig. Men oavsett om han förstod det eller inte, så man åker ju inte till folks hem då man är sjuk. Och ja, det blir att ta fram spriten och sprita överallt och vädra och greja och sådär. Och sen är det bara att hålla tummarna och hoppas på det bästa. Nåja. Du märker säkert att jag är smått irriterad, men det är ändå lite mest kul för att jag tycker att han var så... Ja, han var ganska puckad, kan jag tycka. Ja, men i alla fall, tack för att du har lyssnat på mig idag. Och kolla gärna in den här tjejen Maria nu. Och skänk gärna en tanke också till oss som har CRPS. Ha det så jättegott, så hörs vi sen. Hej då!